JVM-trion Markström, Rudin och Silverberg så har Brynäs fyra andra viktiga spelare skadade. Den värsta skadan åkte norska landslagsbacken Mads Hansen på. Han fick okbenet krossat av Modos Marco Tucco den 28 december och blir borta i 6 veckor. Det var en tackling som väckte starka reaktioner. Ja, jag tycker att det är en hemsk förseelse, respektlöst. Det syns väldigt tydligt hur han tar farten och inte för att vinna pucksituationen eller någonting, utan det är för att i stort sett orsaka en skada eller... När Brynäs nu har drabbats av flera skador så blir JVM extra kännbart. Och Niklas Czarnecki är därför mycket kritisk till spelschemat i elitserien under JVM. Ja, jag tycker det som det har blivit nu och så många spelare som är tongivande i elitserielagen, att de ska åka iväg på turnering under när vi när vi spelar elitserien hemma, tycker jag är fel att vi kan hitta andra speldagar, tycker jag, och ta ett break när JVM går.